Välkommen till en ny video. Det är en vad jag äter under en vecka. Det var otroligt länge sedan jag spelade in en sån här video. Jag har gjort en vad jag äter under en dag och vad jag äter under en vecka tidigare. Men det var väldigt länge sedan. Det var, jag tror det är mer än ett år sedan. Så det var när jag gick i skolan och nu som ni förmodligen vet så går jag inte i skolan längre. Jag har slutat gymnasiet och just nu tar jag ett sabbatsår. Så mina matrutiner ser otroligt annorlunda nu från när jag spelar in en sån här video senast. Så jag tänkte att det är ett passande läge för att lägga upp en sån här video nu. Idag är det måndag så jag börjar detta under första dagen i veckan, så det är perfekt. Jag har redan ätit min frukost, eller det blev brunch kan vi säga. Eller det blev det verkligen. Brunchen som jag åt var nudlar. Jag valde att göra nudlar till mitt första mål under dagen. Jag var så otroligt sugen på nudlar, så det blev kycklingnudlar som jag åt. Och till det så drack jag en ingefära shot och drack denna brämhultsjuicen som ni ser här. Just nu är det mellanmålstid. Jag tänker inte att jag ska äta någon lunch idag. Det blev brunch där. Så senare ska jag äta middag. Så det blir ingen riktig lunch idag. Så tänkte jag nu att jag skulle ta mellanmål. Så vi tar och fixar mitt mellanmål för dagen. You're the night sky trying to make me see your stars. The dark gets lonely. Now I see violet, I can feel silence. And the dark's all that I see when your stars have burnt out. And your heart makes no sound. I'll find violet in your eyes. You'll always be my night sky. Så har jag fixat mitt mellanmål. Det tog sin lilla tid för det var väldigt, väldigt mycket frukt. Men som ni har sett så har jag fixat en fruktsallad här. Så det blev dagens mellanmål. Så det är fruktsallad, det är med apelsin, clementin, äppel, banan, russin och vindruvor. Jag tycker alltid det är så himla gott att ha russin i en fruktsallad, så det har jag alltid. Sen brukar jag också alltid ha glass till, så jag tänkte faktiskt att jag skulle ta den här Oatly glassen som vi hade hemma, smak vanilj. Till en fruktsallad tycker jag alltid man ska ha vanlig vaniljglass. Så det ska jag ta lite till min fruktsallad och sen ska jag även dricka upp denna festisen här. Jag började dricka den för några dagar sedan och som ni har sett har jag inte druckit upp den. Så jag ska dricka denna, det är festis kiwi pineapple. Det har blivit dags för middag och jag har förberett allting och allting är färdigt. Så till middag idag så blev det 3 stycken varmkorvar som jag har här. 2 stycken som har ketchup på och sen en som har barbecuesås på. Och sen så vill jag också ha pommes till. Jag kände för att jag ville ha lite mer. Jag kände att jag var väldigt hungrig. Jag har inte riktigt ätit någonting riktigt idag, så det behövdes. Sen till ska jag även lägga på pommeskrydda som jag alltid lägger på pommesen. Sen till maten ska jag även dricka en Nocco Focus. Jag har precis ätit upp korvarna och det var supergott. Jag är så otroligt mätt. Det var kanske lite för mycket mat, men det var i alla fall väldigt, väldigt gott. Och det är det viktigaste. Det är dags nu för sista måltiden för dagen. Jag är hungrig. Klockan är 20:20, så det är rätt så sent. Jag har precis kommit hem på träningen och i och med att jag har tränat så är jag hungrig nu när jag kommer hem. Så jag har redan förberett vad jag ska äta nu. Det blir den andra fruktsalladen som jag åt
tidigare idag. Det blir den andra skålen. Jag gjorde 2 stycken skålar. Så jag ska äta det, glass till, som jag gjorde innan såklart. Och sen i och med att jag har tränat så ska jag också ta en proteinshake. Här har vi ProPads cookies and cream. Den är faktiskt god. Dock gillar jag mest deras choklad, men den här ändå, ja, helt okej. God eftermiddag. Nu är klockan 3. Och nej, jag har inte ätit någonting alls under hela dagen. Jag har ätit redan. Jag har ätit en frukost. Till frukost idag så blev det vaniljyoghurt med granola. Någon granola, ja ni ser ju vad det är för granola här. Några frön, jag kommer inte ihåg vad de heter tyvärr. Det är i en plastburk så jag kan inte se på burken heller vad det är för några frön. Men frön och sen russin till det. Allt det i min skål som ni kan se. Och sen så tar jag självklart som vanligt en ingefära shot. Och till dricka så blev det denna brännhultsjuicen. Supergod frukost. Och den där brännhultsjuicen är min favoritjuice från Brännhults. Så jag var väldigt taggad på att dricka den och den var supergod. Som sagt så sa jag att klockan är 3 och ja, man får väl hoppas på att jag äter något mer än det, en skål yoghurt. Nej, det har jag inte. Jag har druckit vatten och sen har jag druckit en sån här shake, protein, inte protein shake. Jag la i proteinchokladpulver i en sån här och drack det för jag har varit på gymmet idag så när jag kom hem så drack jag en sån. Men nu är det dags för lunch här klockan 3 på eftermiddagen så blir det lunch. Ibland så blir det så. Så vad jag tog någonting från frysen som vi hade. Dock så kokade jag upp ris för jag trodde bara att det var basen. Eller vad man ska säga. Glassburken här som det låg i. Men när jag väl vände den upp och ner så såg det ut vad ris i botten. Det är denna burken som jag kan lägga en bild på här från Uncle Ben's. Som, det är mamma som har gjort detta, det vet jag. Som har gjorts med kyckling i, för det är ingen kyckling i den. Kyckling och sen är det allt, lägger mamma alltid i extra ananas för att det står att den är med extra ananas men det är ändå inte särskilt mycket ananas så mamma har lagt i lite extra ananas så det ska jag äta. Nu blir det väldigt mycket ananas och sen tar jag även sweet chili sås till. När man värmer upp detta så försvinner typ såsen helt så det blir en sweet chili sås till så att jag får någon sås till annars blir det väldigt torrt. Och sen tänkte jag att jag skulle dricka denna Funlighten Mandarin Madness. Tycker den är väldigt god. Så länge man inte tar för mycket. Tar man för mycket så är den inte lika god längre. Och jag ska inte blanda ut den med vatten faktiskt. Jag tänkte blanda ut den med bubbelvatten. Jag har ätit middag nu. Jag filmade tyvärr ingenting av maten eller tog någon bild. Men jag tänkte att jag bara kan förklara för det är... ingenting jag egentligen behöver visa, bara att jag berättade vad jag har ätit. Och det var makaroner och köttbullar med ketchup. Och sen så drack jag saft till. Och det var en apelsin och aprikos bland saft. Det var supergott. Jag har precis ätit frukost. Och här har vi vad jag åt till frukost. Så det blev en macka med ost på. Och flingor och sen ett glas vatten till. Lunchen för idag har jag ätit för ett långt tag sedan. Tyvärr så filmade jag ingenting. Men vi åt faktiskt ute. Det jag åt till lunch var en hamburgare med pommes på ett nytt ställe. Som har funnits hur länge som helst här. Men jag har aldrig gått dit. Så det blev en cheeseburgare med pommes. Och så drack jag Sprite. Till. Så det var min lunch för dagen. Det har blivit dags att jag ska äta ännu någonting mer idag. Min tredje måltid för dagen. Min middag blir då, eller som det är mer passar som kvällsmat, blir 2 stycken ostmackor här. Sen så ska jag nu, för att jag inte tog det i morse,
ska jag ta en ingefära shot. Jag ska dricka upp min ingefära shot där. Och sen ska jag dricka bara vanligt bubbelvatten här, Soda Stream. You're the night sky trying to make me see your stars. The dark gets lonely. Now I see violet, I can feel silence. And the dark's all that I see. When your stars have burnt out and your heart makes no sound. Dags för lunchen för idag. Och jag kände för att idag äta vegetariskt. Så jag har riset här och falafel. Och sen hade jag även en, jag kan inte välta den för mycket för det är väldigt rinnigt, men det är i alla fall en grön. Det är grönt här. Det är en minta yoghurt som jag gjorde i någon gång förra veckan. Så den ska jag även ha till detta. Och sen så ska jag även ta och dricka en Pepsi Max. Medans jag fixade med maten så drack jag även en sån där protein... Det är ju inte proteinshake. Jag vet inte vad man ska kalla det för. Men den där som jag drack i onsdags. Nej, det var igår, i tisdags. Det har blivit dags för fika. Jag har kaffe här i denna jättefina Moomin-trallen mugg. Och mjölken uppe på är havremjölk. Denna havremjölken från Oddly Good. Den har jag skummat i en sån här skummaskin. Och till fika så hittar jag en muffin i frysen. Ja, nu fokuserar jag bara på mitt ansikte. Men ja, en muffin. Jag vet inte vad det är, men den är lite rosa så jag gissar blåbärsmuffin. Middagen är serverad och till middag så blev det ännu en gång ris. Det var för mycket ris för att kunna äta allting under lunchen. Så här har vi. Så det är ris och inte chicken nuggets utan veggo nuggets. Det är soja nuggets. Sen har jag Eriks, den bästa beasåsen. Till det tänkte jag, alltså ris och nuggets passar verkligen inte alls. Men jag började äta upp det och någon gång visste jag inte vad jag skulle ha till. Så att det, nu fick det bli det och sen beasås till. Och sen till efter så tänkte jag ta ananasringar som jag hade i kylen. Och dricka, så tänkte jag dricka upp denna som jag drack till lunchen. You're the night sky trying to make me see your stars. The dark gets lonely. Now I see violet, I can feel silence. And the dark's all that I see. When your stars have burnt out and your heart makes no sound, I'll find violet in your eyes. You'll always be mine. Night sky. You'll always be my night sky. Be my night sky. You'll always be my night sky. You're the night sky hiding behind a gray cloud. Hallå, nu kommer jag medans jag redigerar videon här och lägger in slutet. Det visar sig att jag inte filmade något mer i fredags än frukosten som ni precis har sett. Så jag filmar inget mer. Och jag kommer inte riktigt ihåg vad jag åt i fredags. Jag vet att jag åt lunch slash middag klockan 4. Så att jag åt ingen riktig lunch utan jag åt middag istället och det blev klockan 4. Och då åt jag en chiladas. Supergott var det, jag älskar enchiladas, det var så länge sedan jag åt det, så det var otroligt gott. Sen innan jag åt enchiladas så vet jag att jag tog något litet, jag minns inte vad det var, jag tror jag tog en glass eller någonting. Jag tog i alla fall någonting mellan frukosten och enchiladasen, men jag minns inte vad det var.
Och sen åt inte jag något mer egentligen. Jag åt popcorn senare på kvällen. Men det var det jag åt under fredagen. Så inte särskilt mycket. Men den där enchiladasen, den mättade mig väldigt bra. Så det var helt enkelt vad jag åt i fredags. Och jag spelar inte heller in något outro eller avslut på videon. Så jag gör det nu också. Jag hoppas att du tyckte om denna videon och att det var intressant för er att se vad jag äter under en vecka. Jag hoppas också att du kommer att kolla på min nästa video.